Kalle Johansson lag med över kvinna akkurat i norra Dusnhavn. Vad helt om en tullegande? Jag hade han trägg god där och det är hon hade kvällt för man sätter fokus på spårningen om kvinnor ombåan. Och så då sast så var det nekver imkir och hoppat kanske var vi i filmen som vart på ljus så kvartutnik eisne det har haft sövliga och så sannligen eisne kvar evne man kan ta upp och nu halt i evne var ekvila vi kommande. Det var det vi härskap mot kvinnor mot bötnon som vi inte äger att läta hålla fram och I halde vi det kunna se vi det börjar på en tillgång. Vi hjälper för att gå om folk från alla ställen runt om i landet att göra en atlan för härskap för att bärgas mot härskap mot kvinnor och bötnon. Så att allt det var en rättlig honalig dag och att kunna göra näka tryck vi. Så hvis vi får sett fokus på det här alla ställen så tycker vi kunna micka om härskap mot kvinnor och härskap mot bötnon. Det snurrar sig nu alltid att bråta den sociala arven. Att man inte ska leva i engest, alltså att vara bänken. Det har alltid blivit sett fokus på här och alla en parsta tror jag. Det var spelljus och härskap hemma och mot kvinnor och bötten. Är det något som man kan ta in i politiska lägvallen? Ja, absolut. Alltså till signal vi kunde geva och till vi kunde sätta orske och sätta pengar av till att förebygga för man kan få rådgivning till kvinnor som har samlat mot till sin och rincha till kvinnor just de som blir hjälp och det är helt annan standard alltid och ofta ganska vid manfolk vi skiljer inte ordentligt vad det betyder. Vi ser ofta som det första vi märker jo men alltså hon kan bara färra alltså det är inte så lätt att hela det är komplext och då krävs det att det är professionellt att det är professionella folk som arbetar ner alltså för att micka om härskap mot kvinnor och mot bötten och det är det som man följer kanske att det är en grundsten lagd runt det här idé. Så att kvinnor tar sig samman och har en tema där som har varit på ljus av kvinnor och tar troblagar. Är det nej utan så lite samfälla som förrjun? Ja, det är nejut. Och det ser ut till att även är tabu, alltså inte nu tås som det. Och bara till att man samlar mot kvinnor där som är raktar samlar mot till att färra ut och omkring dem gärna grejer för så vill jag till att eisen göra sutt till, kanske som det mest tutningamikla, att det inte händer för era kvinnor. Det vill säga att här kunde eisen göra att ta en upplevelse som det har haft i härskapsraktar familj. Att det kunde göra att det var göra och eisen gänga som rollmodell. Hatten är för de folken och de kvinnor som samlar mot till sig och vill göra det. Det krävs sig en kolossal mental styrka. Och det här var där vuxen jag för dem. Så vi kunde eisen lära av det som undangång kvinnor kan man säga. Kalle Johansson Lökmar, tack för samrundan och ha framvis en gång kvinnor där. Ja, själv tack och allt det bästa.